ketchup på, eller? Har du strålarna? Erik? Vill du veta vem jag är? Jag gissade bara. Du får inte köpa, du har inte nog med pengar. Pappa? Vadå, vilken pappa? Jag säger att det är du. Fan, går du och köper gräs av främlingar för? Ska du säga, du är inte så bättre själv då som säljer. Okej, det är lågt av mig att sälja, jag tror inte jag vet det. Jag behöver verkligen pengar. Nu när Helena är sjukskriven och allting. Ja. Varför har du ens fått tag i cannabis? Du vet ju hur lätt det är. Jag menar så att du köper gräs då. Alla gör ju det. Jag vill ha en bättre förklaring än så, Erik. Ja, men kanske om du hade varit mer närvarande i min barndom så kanske jag hade i bättre kretsar. Du vet ju att jag var tvungen att arbeta för att vi skulle kunna överleva. Ja, men hur gick det då? Du kunde inte ens klara av att göra det liksom. Fan. Det var det lånet. Jag bokade inte. Sluta. Lägg av. Du kan inte gråta. Någon kan ju se oss. Lägg av. Förlåt Erik. Jag älskar dig. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag borde veta bättre än att hålla på med sån här skit. Lovar du mig att du slutar med det här? Ja, alltså, det är inte så coolt nu när jag vet att ens farsa langar liksom. Nej, har du det? Kom, nu går vi hem till mig och jag vann choklad och äter mackor, va? Ja, det låter bra. Är du nu förresten? Säg ingenting till Helena och mamma om det här, va? Nej, vi kan säga att vi har bollat.